far. Come on, in for me. Watch on. Just play again. Oh, one, one, one. One, one. Finishar den längre bort. Så bara plåta. Du själv. Fint själv. Ah, sniper mig, sniper mig, sniper mig. Skjut, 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 skjut. Tack, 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 tack. De köpte buy. Eller nåt. Ska där. Träffa båta på en isär. Och han här. Nå men, jag drick till! Jag sandwichar skiten nu då, alltså. Där vi kom ifrån. Och han här borta. Ja. Och han där. En här borta vid dörren. Åh nej, åh nej, åh nej, åh nej. De är här på mig, på mig. Två grabbar. Och han är död. På taket eller? Ja, han är död. Jag är uppe. Jag träffade här, close mig, här. Jag aimar dig, jag aimar dig. Jag går in här. Kommer, jag kommer, jag kommer, jag kommer, kommer. Jag har inga smokes eller något. Döda. Snyggt. Det är bara de här grabbarna kvar. Ja, där. De kommer nu. De pushar nu. Ben. Han spolade kommer där med, tror jag. Jag ser på radarn. Pusha fram på honom. Pusha fram på honom. Hitta hans polare som mig. Jag går bakom där. Ah, oh, nej. Han pushar på. Det var bakom mig. Två grabbar. Va? De satt och trappade i taket. Där. Det är så mycket folk överallt alltså.